Det är lätt att bara känna sorg och saknad i år över att inget blir som det var tänkt att bli. Så mycket vi vill göra, men som vi inte får. Men vi kan alla minnas känslan inuti. Tänd ett ljus och minns hur det var. Precis så ska det åter bli en dag. Jul är ljus och värme så sann. Jul är att vara nära varann. Vi måste alla hjälpas åt så mycket det går, så vi kan fira jul som vanligt nästa år. Inte sitta släkt och vänner runt samma bord. Och kommer tomten komma hit och knacka på? Det är en märklig tid nu på denna jord. Det blir en annorlunda jul, men jul ändå. Tänd ett ljus och minns hur det var. Precis. Vi kan fira.